Hej. Det här med EU blir mer och mer absurt, tycker jag. Vad fan ska vi med EU till? Det är ekonomiskt fördelaktigt att vara medlem i EU, påstår de. Det är svårt att tro det faktiskt. Vi har ökande skatter i Sverige, vi har en kraftigt ökande statsskuld mitt i högkonjunkturen. Regeringen har skittufft att upprätthålla välfärden. Har vi sett exempel på. Kommunerna skuldsätter sig för att klara asylsökande. Och vi betalar kanske till och med 50 miljarder i år ner till Bryssel som går till deras löjligt höga löner. Feta jävla löner. Jag har aldrig hört talas om att folk ska kunna tjäna så jävla mycket pengar. Så får vi tillbaks lite. Men det vi får tillbaks framförallt är ju direktiv som vi ska då ta till oss. Om hur vi ska bete oss och hur vi ska tänka och sådär. Nej, jag ser ingen fördel ekonomiskt med EU. Dessutom så går EU-länderna sämre än omvärlden faktiskt redan. Kolla på Grekland. De har gjort, i princip har de gjort statskonkurs. Ja, nej. Och sen är det här med tryggheten. Ja, EU ger oss trygghet, säger våra politiker. Och en enad front mot Putin. Sådär. Mycket tryggare med EU. Skitsnack, säger jag bara. Det är totalt skitsnack. Vi har ökande brottslighet i Sverige. Kraftigt ökande brottslighet. Och som parallella samhällen som håller på att byggas upp inom vårt land. Så jag läste till exempel om Rinkeby där det offentliga rummet har tagits över av män. Kvinnor känner obehag och ja, det känns inte bekvämt att vistas i det offentliga rummet. Det känns inte behagligt att sätta sig på ett café och ta en fika. För männen vill inte ha kvinnorna där. Det där kanske låter som en bagatell i sammanhanget. Men det tycker inte jag. Det är som ett annat samhälle som håller på att byggas upp. Så har vi haft det länge. Jag vet att kvinnor har försökt ta tillbaka det här offentliga rummet. I Rinkeby, Hjulsta och så här. Det har pågått under lång tid. Och hur tryggt är det egentligen? När en kille kan dra in med en lastbil i en julmarknad. Lugnt, utan problem, ta sig därifrån. Ner till Frankrike och vidare in i Italien. En riktig jävla galning. Inga kontroller. Sen mer eller mindre av en slump så råkade snuten kolla upp honom i Milano. Och han blev skjuten. Men det här sätter sig i folks medvetande. Naturligtvis. Så EU skulle ge oss trygghet. Och tjena. Ja, jättebra. Nej, så vi vill inte ha EU. Det är en bedrövlig uppfinning. Sverige har vi inte diskuterat EU speciellt mycket. Jag vet inte varför. Men vi måste ju få en allmän opinion som fortsätter svänga, men svänger snabbt och ordentligt. Då kommer våra politiker att ta upp den här frågan. Men som det är idag så är det förbannat tyst. Och vår vänstervridna media är ju för EU helt och hållet. Det tas inte upp. Jag har inte sett någonting på sista tiden. Så det måste hända någonting. Så vi måste fortsätta snacka. Ge varandra lite support. Fortsätta prata.
Och rösta annorlunda förstås, nästa val. Förr eller senare så kommer vi få det här i Sverige. Men jag tror nästan att EU hinner rasa innan svenskarna svänger i den här frågan ordentligt. För det måste till. Vi måste svänga ordentligt innan det ska bli någon snack överhuvudtaget om det. Ja, ha det så bra nu och fortsätt snacka och ge varandra support. Det är viktigt. Okej. Hej.